Kveldens telegram. Jag är Humle. Och jag heter Lumle. Åh, vad jag är glad att se. Jag är så glad att se. De ser stora och farliga ut, men under all uppstoppningen gömmer det sig både hyggliga och spinkiga gossar. Fast den allt talrikare dampubliken på läktarna vill förstås helst tänka sig att de är just så här maskulina och brutala. Professorer Gunnar Gren och Lennart Nacka skolan roar sig med sin käraste leksak. Leker sig fram mot VM-formen. Jaha, sa det Fling. Men si jöken i lunden hörs ju på televisionen.